OSB-chefen Fällman tillbaka idag men vägrar svara på sin roll i spionaget mot TV4. Åseleflyktingarna avvisades idag trots starka protester. Och tuffa tag i amerikanska fängelser, kedjade fångar knackar sten. HSB har förlorat minst 20 miljoner kronor de senaste dagarna på grund av skandalen med spioneriet mot TV4. Bosparare över hela landet har tagit ut sina pengar av moraliska skäl. Och den man som utpekas som ansvarig för HSBs bevakning mot TV4 kom idag hem ifrån sin semester i Kina. 3:30 i eftermiddag klev chefen för HSB Stockholm Ulrik Fällman in på huvudkontoret i Stockholm. När spioneriet mot TV4 avslöjades tidigare i veckan var Fällman på semesterresa i Kina. Mot sin vilja har han tvingats avbryta den och åka hem. Hela kvällen satt Fällman, som utpekats som nyckelperson bakom spioneriet, med styrelsen för HSB Stockholm på ett extrainkallat krismöte. Men det klargörande alla väntat på dröjer. Efter mötet smet han ut bakvägen, förbi det väntande pressuppbådet. Och nyheterna mötte en förtegen Ulrik Fällman i hissen till sin lägenhet. Morgon. Morgon. Får jag bara fråga varför det tog sån tid i eftermiddag? Därför att jag har försökt att orientera mig om hur läget är. Vad som det har hänt. Du snabbt det... frågorna. Just det. Mm. Varför kan du inte säga någonting redan nu? Därför att jag tycker att det ska vara rättvist. Alla journalister ska få samma möjlighet och samma information. Vad har din roll varit i det här egentligen? Det får du veta imorgon. Har han styrelsens förtroende? Ja. Det innebär att han kommer inte gå. Självklart. Och de utpekade i HSB-historien påstår nu att deras intresse för reportern Bim Enström var högst kortvarigt och att de blev lurade in på TV4. Men nyheterna kan ikväll visa hur intrånget på redaktionen noga planerades i förväg. Det var här det började den 29 juni förra året. En TV4-anställd tekniker hejdas av en bekant som sitter i en bil utanför TV4. Det är privatdetektiven Anders Fastén och han berättar att han har i uppdrag att undersöka reportern Bim Enström. Teknikern underrättar nyhetsledningen som beslutar sig för att spela med för att få veta vem som ligger bakom. Redan då står det klart att Fastén varit inne på nyheterna minst en gång tidigare och då fått med sig material från redaktionen. Sitter du i samma avdelning som nu? Nyhetsstudien här, eller? Ja, jag sitter på samma plan. Ja, samma plan, ja. Ja, men jag sitter en bit på flyen där precis när man kommer in. Ja, på höger sida alltså. Nej, har du varit här uppe? Ja, jag var på... Fastén gjorde direkt klart att han var ute efter Enströms källor och material som kompromitterade henne. Ingen uppgift var för snaskig, ingen kontakt för obetydlig. Fastén var mycket ivrig och pådrivande. Gång på gång uppmanade han TV4-teknikern att försöka knäcka koden till Enströms dator. För att allt sånt där nu som går att få fram på när det är hög prioritering, va? Och nu kan man... Nu håller de inte under med pengar längre. Nej, nej. Vad är för typ... Det är bara bullshit i största allmänhet. Ja, och vad för kontakter och hon har och allting sånt här, va? Vad du kan få fram där och... genom sånt där, va? Ja. Du kan se eller upptäcka någonting, va? Om du kan komma in då i den jävla datan på den. Men för Fastén räckte det inte med de uppgifter TV4-teknikern levererade. Enträget ber han teknikern att släppa in honom på redaktionen. Vi kan väl försöka göra såna grejer natt då? Ja. Om du har tid att köra. Ja, visst. Men först 3 veckor efter det samtalet är det möjligt. TV4-ledningen har gett sitt tillstånd. Enströms skrivbord är städat från alla viktiga papper. Rummet är nödtorftigt ljusat och kameran gömd i bokhyllan rullar. Tekniken kan ge efter för Fasténs önskan. Så här lät det några timmar före det nattliga besöket. Det vore ju väldigt intressant om att se om det ligger några papper någonstans, du vet. Om hon har lagt det. Hon har lagt på bordet. Ja, precis någonstans där, va. Det vore jävligt intressant att komma in, du vet inte. Hur länge är du kvar? Jag vet inte det idag. Jag vet inte, alltså jag har inte fått något besked. Du har inte fått någonting heller? Nej. Ja. Jag tar med mig telefonen. Jag ska gå bort på 17-årskalasen. Men jag tar ingenting. Jag tar en öl bara, va. Ifall om det händer någonting, va. Så kan jag kasta mig i bilen på en gång, va. Morgonen efter var Fastén mycket nöjd med reaktionen från sin chef, Stig Bergman. Ja, för fan. Det blir ju säkert... Det är nog utslag, jag tror. Han,
Ja, den här stickan var ju imponerad. Alltså. Så jag slog till. Så att, vi får se vad han, den andra personen i fråga, vad han säger nu. Som en direkt följd av det för dem så framgångsrika besöket på TV4 insåg Fasténs uppdragsgivare TV4-teknikerns värde. Bergman ville träffa honom. Vi hade sedan några veckor identifierat honom som Stig Bergman, men det är först nu den 24 augusti, nästan 2 månader efter att TV4 beslutade att spela med, som vi för första gången ser Bergman och kan banda hur han berättar om sitt uppdrag över en lunch med TV4-teknikern. Det är så mycket som kommer ut. Ja. Och att det är någon inne i HSB som sitter och talar om och är mycket nära. Så att i och för sig de här papperna jag fick igår, de var ju bra. Det är alltså, om man lägger pussel så att säga, så tror de att man kan ha en viss nytt av det, men det pekar ju inte på någon viss källa. En vecka senare anar vi vem Bergmans uppdragsgivare är. Men det är först efter ytterligare 2 månader som vi är helt säkra på Harald Ullmans namn. Vi ser till att han intervjuas i ett annat sammanhang. Man ska komma ihåg att jag är en enkel reklamman och det är partiet som bestämmer. Och vårt uppdrag är att marknadsföra ett parti, att marknadsföra socialdemokratin. Under hela hösten är deras intresse mycket stort för TV4-material. Det dämpas något när Ullman engageras i Mona Sahlin-affären. Men ända in i november är Bergman beredd att betala för uppgifter och ersätta tekniken för alla utgifter. Skulle du kunna göra någonting åt filmen så du har alltså extra, då, du vet, här är ju mera pengar att hämta i så fall på en sån där. När vi i måndags exakt samtidigt gick in hos HSB, Harald Ullman och Stig Bergman blev alla chockade. Nu minimerar de sin egen betydelse, som Bergman i telefon i måndags till den TV4-tekniker som han då fortfarande trodde var hans förtrolige timmen efter avslöjandet. Jag har inte nämnt Harald, utan det är du som har nämnt Harald och sen har jag bekräftat eller inte bekräftat. Va? Men sen har vi har ju talat väldigt öppet om HSB. Men alltså jag har sagt att de här uppgifterna kom spontant. Vi ska inte blanda in Fastén i detta. Mm. Ja, Stefan, de här motreaktionerna som kommer nu, var de väntade? Det var de. Det visste vi när vi startade här i juni i fjol att den typen av reaktioner skulle vi få. Men det här var enda sättet att avslöja vem som låg bakom och varför man gjorde detta. Både deckaren och säkerhetskonsulten, de vill ju nu framstå som mer eller mindre oskyldiga till allt det här. Och de har ju sagt att de har blivit att deckaren har blivit lurad hit till vårt hus. Jag vill visa att det var inte så. Det talades om detta lång tid i förväg och det var noga planerat. Man har också sagt att intresset svalnade redan i slutet av augusti, början september. Tekniken här fick betalt i oktober. Det var väl snarare Mona Sahlin-affären möjligen som gjorde att intresset mattades något. Så det finns många saker i deras berättelse som inte stämmer. Börjar vi nu komma närmare en förklaring eller en upplösning på hela den här historien? Ja, Harald Ullman på måndag är knappast den som var tänkt att betala det här i slutänden. Det måste finnas någon annan och det är möjligt att vi får se resultatet nu imorgon när Harald Fällman ska förklara sig på en presskonferens. Och vi finns naturligtvis på plats då. Trots i det närmaste tumultartade protester i natt avvisades i morse de 2 kurdiska familjerna Sinkaris i Åsele i Västerbotten. Pass, pass! Björn! Björn! Jävla idiot! Björn, den tokig slår han i huvudet! Men protesterna var förgäves. Kvinnorna och 9 av de 10 barnen i de 2 familjerna avvisades i förmiddags till Turkiet. Männen och en 18-årig pojke håller sig undan. Inte bara Åseleborna protesterade. En lång rad kända personer har vädjat för att de 2 familjerna skulle få stanna. Bland annat för att de bott nästan 5 år i Sverige. Människor som har varit här så länge och som skapat sociala relationer. Då är det sorg när man plötsligt gör ett beslut och avvisningen blir så direkt. Personerna i fråga hade sagt att de tillhört PKK men sen i och för sig tagit avstånd ifrån det. Bara blotta misstanken att man tillhör PKK är i Turkiet någonting som kan göra att man råkar illa ut. Det har vi ju otaliga bevis för. Vad kan hända med familjerna i Turkiet?
Ja, vi har ju sett exempel på hur människor försvinner. De misshandlas till döds i fängelse. Bara de 10 första dagarna nu i år så har 6 personer misshandlats till döds i fängelse. Bland annat en 14-årig pojke. Ändå har regeringen 2 gånger, senast igår, avslagit familjernas begäran att få stanna. Ett huvudskäl är att fäderna först uppgav att de kom från Irak. Då är det nämligen lättare att få asyl i Sverige. Men jag kan svårligen säga att jag tar på mig ansvaret för detta. För jag tycker faktiskt att det är viktigt att jag som mamma och pappa ser till att respektera mina egna barn. Och har jag inte skäl att stanna, då måste jag faktiskt själv lämna landet. Och jag kan inte som asylsökande i Sverige bestämma att jag ska stanna. Och invandrarministern backas förstås upp av statsministern. Han som i många andra sammanhang talar varmt om barns rättigheter. De har tidigare uppgett felaktigt namn, de har uppgett felaktigt land från de har kommit ifrån. Och därför så fanns inte tillräckliga skäl. Och de här föräldrarna som genom sitt agerande naturligtvis också har utsatt sina barn för mycket stora påfrestningar. Skulle på grund av detta fått stanna. Då hade ju det inneburit en signal till andra föräldrar. Om ni gör på ett liknande sätt så kan ni också skaffa er ett uppehållstillstånd i Sverige. Alltihop är alltså föräldrarnas fel enligt regeringens sätt att se. En ofattbar syn för oss eller boropinionsbildare och för flyktingarna själva. Planet med flyktingarna har blivit kraftigt försenat på sin resa till Ankara. I eftermiddags blev det stående i Budapest eftersom det visade sig att planet inte hade något landningstillstånd i Turkiet. Och polisen i Åsele har ännu sent ikväll inga spår efter de båda flyktingfäderna och den 18-årige sonen som flydde vid utvisningen i morse. Vad är det då som väntar familjerna Sincaris när de väl kommer till Turkiet? Landets regering har under många år blivit hårt kritiserad för sin behandling av det kurdiska folket, både av EU, FN och Amnesty. I Turkiet pågår ett öppet krig med den kurdiska gerillan. Turkiet har fått ta emot mycket kritik för sättet att behandla kurderna. Det förefaller självklart att kurdiska familjer, där någon varit politiskt aktiv, som kan ha varit fallet med Åsele-familjerna, löper stora risker när de tvingas tillbaka. Amnesty International har upprepade gånger visat på de brott mot de mänskliga rättigheterna som begås i Turkiet, inte minst mot kurder. Trots ideliga löften om reformer och ökad demokrati. EU tvekade ju också länge att ge Turkiet en tullunion. Det räcker med att kritisera regeringen för kurdpolitiken. Den berömde författaren Yasser Kemal ställdes inför rätta för att han skrivit att regeringen driver en lögnkampanj och förtrycker kurderna. Nu flyr kurderna från sina byar som bränns ner av militären till de stora städerna där de inte har några rättigheter. Så här slås en kurdisk demonstration ner i Ankara. Bland annat EU har uppmanat den turkiska regeringen att förhandla med kurderna. Men så här ser premiärminister Tansu Çiller på det så kallade kurdiska problemet. No government will sit down to negotiate with killers and terrorists. De kurdiska familjerna från Åsele kommer enligt uppgift från staden Diyarbakir i östra Turkiet i ett område hårt drabbat av strider mellan armén och den kurdiska gerillan. Har de varit politiskt aktiva där så kan de råka mycket illa ut när de tvingas tillbaka. Ja, det har ju varit en händelserik vecka för socialdemokratin. I måndags började valet till kongressen i mars och det var tänkt som ett avstamp för en framtidsdiskussion. Men det blev inte riktigt så, eller hur Lena? Nej, verkligen inte. Precis som i höstas, då var det också meningen att framtidsdebatten skulle börja. Och då överskuggades den första Sahlinaffären och sen den här jakten på ny partiledare. Och nu har det då framförallt varit HSB-affären, men också naturligtvis att förundersökningen mot Mona Sahlin lades ner. Och så avvisningen av de här flyktingarna från Åsele. Men vad betyder de här, får man nu säga, ständiga affärerna för partiet egentligen? Är det klart att de har skadat partiet i hög grad. Mona Sahlin-affären har gjort det trots att förundersökningen lades ner. Och HSB-affären, där använde Göran Persson uttrycket att det här kletar av sig på partiet. Och det tror jag var ett väldigt bra uttryck, precis det handlar om. Och det ökar avståndet mellan topparna i den socialdemokratiska rörelsen och fotfolket. I fråga om de här kurdiska familjerna i Åsele så anser ju många att man bryter emot FNs barnkonvention. Och det har ju varit en av statsminister Carlssons riktiga hjärtefrågor.
Ja, verkligen. Och det är väl ingen tvekan om att det här solkar ner den bild han själv och hans omgivning gärna målar upp av honom som en kämpe för barnens rättigheter. Och det är väl kanske inte riktigt vad han tänkte sig skulle hända hans sista månader vid makten. Men sen är det också så att det är svårt att bedöma vad det betyder för opinionen för partiet. För vi vet att väldigt många människor applåderar avvisningar oavsett vilka skäl flyktingarna har. Och det vet regeringen också. Tack Lena. Samhalls vd Gerard Larsson har fått en löneförhöjning med 25 000 till 142 000 kronor i månaden. Och blir han avskedad har han rätt till 2 årslöner med avgångsvederlag. Detta uppgav ikväll Samhalls styrelseordförande Marcus Storch för TV2s rapport. Gerard Larsson är därmed en av de allra bäst betalda statliga cheferna. Bara postens Ulf Dahlsten har idag högre lön. Fastkedjade i varandra måste de ägna sig åt hårt men fullständigt meningslöst arbete. I USA har man i allmänhet en hårdare syn på fängelsestraffen. Men i sydstaten Alabama är det som att förflytta sig tillbaka till 30-talet igen. På landsbygden i norra Alabama en kall vinterdag. All right, y'all, straighten the deuce up, fellas. Straighten the deuce up. Ett hundratal fångar från Limestone-fängelset kedjas fast 4 och 4. 5 dagar i veckan i 90 dagar ska fångarna med straff allt ifrån några månader till livstid hugga sten. Så här såg det ut på 30-talet. Alabama har USA:s hårdaste fångpolitik och straffet ska vara kännbart. The chains on tight, they hurt you. The boots are thin, the wind cut right through them. No type of insulation to keep you with your feet warm. Like now, you know what I'm saying? This is a sheet. The wind cut right through it, man. Fler och fler delstater i USA har infört systemet med kedjefångar. Man ska visa upp allmänheten i avskräckningssyfte att brott lönar sig inte. All right, let's go. Swing your hammers. You're just standing there. Let's go. Fångarna hugger ner stenblocken till småsten till ingen nytta. Hårt arbete ska verka avskräckande och väktarna har sin uppfattning klar. I have no pity for them. They weren't worried about my civil rights or anyone else's civil rights when they were out there violating the law, and I don't care a whole lot about their civil rights while they're in prison. They can call it cruel if they want to, I call it equal punishment. You know, if they don't want to work on a chain gang, they need to quit selling dope or breaking in houses. See, rocks ain't giving nobody no education. It's putting greed in a man's heart that when he come in for burglary, he might come back in one day, years later, for murder. You know, for this right here, you know, beating rocks all his life while he was in prison when he could have been in school doing something to better himself. This right here ain't bettering nobody. It's making a man worse. That's all he's doing. This is just a joke and manipulation to all men, not just black men, all men, period. Might well be in slavery. You know, this shit don't do nothing for my education. Make me hateful. Med de förnedrande kedjorna kan en fångvaktare hålla uppsikt på ett 30-tal fångar. Och de som vägrar gå ut i stenarbetet möts med hårda tag från personalen. The police trying to make me get back in the deuce, and when I was turning to go back into the deuce, came across the top and physically assaulted me while I was going to the ground. I bumped, got a busted lip and a knot on my head, all kind of cuts and bruises, and I hurt my back. Men Alabamas hårda fångpolitik tycks ändå ha allmänhetens stöd. They're tired of inmates coming into prison and being able to lay up and watch TV and play games all day. And now we're getting more of them out to work than we were able to do before. So the more of them we can get out to work, the more the public likes it. Efter ett möte igår kväll mellan Carl Bildt och en bosnienserbisk ledare har spänningen i Sarajevo minskat. Hotet om att 70 000 serber skulle lämna området är därmed avvärjt. Men samtidigt kommer nya avslöjanden om massmord på muslimer och kroater. Det finns mellan 15 och 20 massgravar i Bosnien-Herzegovina enligt uppgifter från det amerikanska försvarsdepartementet idag.
Och enligt amerikanska tidningar försöker Bosnien-serber nu utplåna spåren efter kanske 8000 mord på muslimer och kroater 1992. Massgravar i nordvästra Bosnien grävs nu upp och liken transporteras till en gruva i Jobija nära Banja Luka. Där mals kropparna sönder och dränks i frätande syra för att helt försvinna. Insamlingen av liken började redan förra året men har tagit fart nu när NATO-styrkor finns i området. Gruvan har tidigare fungerat som ett slags förintelseläger. Enligt vittnen har tusentals invånare från staden Jobija transporterats till gruvan för att aldrig återkomma. NATO-styrkorna i området har inte undersökt massgravarna eftersom det inte ingår i deras mandat. Men det amerikanska försvarsdepartementet lovade idag att gruvan utanför Banja Luka kommer att undersökas. Ryska styrkor evakuerar här invånare från byn Sovjetskoje 5 kilometer från de bussar där 200 personer hålls som gisslan av tjetjenska rebeller. Rebellerna släppte i eftermiddags 21 personer ur gisslan. 8 vägrade dock lämna anhöriga som inte fick gå och stannade kvar. Förhandlingarna mellan ryska befälhavare och de tjetjenska rebellerna har kört fast. Rebellerna vill ha fri lejd till Tjetjenien från Dagestan, vilket ryska befälhavare vägrar gå med på. Så ska vi tillbaka inrikes. I framtiden ska det inte gå att vara sjukskriven på grund av sorg eller andra sociala skäl. Det här föreslår Sjuk- och arbetsskadekommittén som vill skärpa kraven för sjukskrivning. Utredningen vill inte heller att semesterlön och andra kostnadsersättningar ska ingå när man beräknar sjukpenningen, vilket gör att den blir lägre. Det är fortfarande vinter här i Sverige, men vår- och sommarmodet börjar faktiskt redan hängas ut i butikerna. Nylon gjorde sitt intåg på den svenska marknaden redan förra säsongen. Och nu verkar det bli en trend också för den breda allmänheten. Och det är trots att kvaliteten brukar ge upphov till rysningar och obehag hos många. Sånt där som klistrar på kroppen och som man svettas under och som är lite blankt. Och så känns lite gammalmodigt. Ja, så man går naken i 30 grader kyla när det blåser. Fult. Jag vet inte, börjar väl bli inne igen, kan jag tänka mig. Ja, just det. Nu tar sig nylonet in på modemarknaden igen. Första gången var 1938, då kom mirakelstrumpan av nylon. Sedan dess har vi svettats och kliat oss igenom olidliga varianter av skjortor, nattlinnen, blusar och underbyxor av den oljebaserade konstfibern. Och nu är plågan över oss igen. Man kan ju inte alls jämföra en 50-tals känsla i nylon, det här lite hårda och oljiga, med hur ett tyg med en nylonblandning är idag. Vi talar mycket om strukturer i tyger idag, och där ger syntetfibrerna nya möjligheter att ge utseenden, ge känslor, ge smidighet åt tygerna som har kommit fram med den fantastiska forskning som görs för närvarande. Nya möjligheter kanske, men frågan är om syntetfibrerna är så värst miljövänliga. Det finns kriterier för miljömärkning av nylon, Svanekriterier. Till exempel då tillverkas den i den lösningsmedelsfria processen. Där har företaget som har tillverkat nylon redovisat för sina utsläpp. En annan fördel med syntetiska fibrer, med nylon och andra, är att de är lättskötta. De kräver inte så mycket energi när de torkar. Så i skötseldelen av livscykeln så går det inte åt så mycket energi som till den här bomben. Ja, Susanna, vårkläder men knappast något vårväder, va? Nej, men ljusare, även om det verkligen inte märks. För i Lund, där är dagen 22 minuter längre än bara för en månad sedan. Och i Stockholm 39 minuter. Och i Kiruna, där är solen uppe 2 timmar och 27 minuter jämfört med för så sent som den 4 januari. För då var solen under horisonten hela dagen. Snart så får vi se den också. Det låter trevligt. Efter en mycket händelserik vecka önskar vi nu en trevlig helg. Och så ses vi imorgon igen.